Hej allihopa! Välkomna tillbaks till en ny video, hoppas allt är superbra med er. Nu ska vi se, nu ska vi sätta oss ordentligt här. Innan vi drar igång dagen så vill jag bara säga så att det finns nu ett nytt avsnitt av Bumby-dokumentären. Jag vet, det blev ett avsnitt till. Det avsnittet finns nämligen på min Void-kanal, så är det så att ni vill se den redan nu och inte palla vänta tills den kommer på YouTube så klicka på länken i beskrivningen. Där har ni TikTok-tiggaren del 8. Idag ska vi snacka vidare om det här dramat som pågår just nu mellan Joakim Lundell, Olof K. Lokal och El Lobbo. Jag har ju blivit lite inblandad, jag intervjuade Jocke. Jag vet att Krippa har blivit lite inblandad också, Jockes bror. För att han har nämligen kommit ut och avslöjat lite grejer här, vilket är jävligt intressant. Jag tänkte att vi skulle lyssna på det i dagens video och så ska vi prata lite om de här grabbarna. För återigen, det finns alltid någonting att säga om dem. De har varit väldigt tysta nu i över en vecka. Det här var någonting som jag sa i videon med Jocke, att jag tror att de kommer att försöka sopa allt det här under mattan och gå vidare och göra någonting helt annat. Men vi får inte låta dem komma undan med det här. Kräv dem på bevis. Det finns nog ingen som ljuger så mycket på svensk YouTube som Olof K Gustafsson, Lokal och Elobbo. Och vi ska prata om dessa tre clowner i dagens video. Vi ska även reagera på en liten del av Krippas senaste video angående det här dramat, för han har kommit ut med någonting helt Sjukt. För de som inte förstår ett skit av vad jag pratar om så får ni gärna spana in min senaste video med Joakim Lundell där jag intervjuar honom och pratar om det här dramat som pågår just nu där lokal-Olof och El har försökt hänga ut honom med hjälp av ett fejkat telefonsamtal. Vilket är helt jävla sinnessjukt. Krippa har kommit ut med en video där han då jämför den här rösten med Lokals ex Maria. Och i den videon så kan man höra att det finns lite skillnad på rösterna. Men den låter väldigt likt i dialekten och sättet de pratar på. Men Jag vill bara att alla ska veta att det är liksom inte okej, okay, även fast de är kända människor så ska man absolut inte göra något sånt. Så det besvarar ju också lite varför jag är med i videon. Folk sitter och påpekar på, på, på jag. Och nu har Krippa kommit ut med en ny video där han har pratat med en kille som jobbar med att analysera ljud och röster och så vidare och han menar på att den här rösten i det här telefonsamtalet i deras video är pitchat. Vi ska lyssna på den delen av Krippas video, men innan vi gör det ska vi bara prata om en annan grej. För Jag såg att Lokal la ut en story på sin Instagram med en bild på Olof och Roberto Escobar där det står så här. Eftersöker en till kameraman som kan följa med till Medellin Colombia och filma dokumentärgrejer där och träffa Roberto Escobar. Hit me up om du är intresserad. Betalning och gratis resa och boende ingår of course. Det här skriver han nu efter att han la ut en annan story där han sökte sponsorer eller samarbetspartners till sin Youtube-kanal. Då tänkte man först att det skulle vara något form av samarbete där de, där de liksom gör reklam för någon och får betalt för det. Det var inte riktigt där de var ute efter eh, och jag fick ett DM av en person som frågade lite grann vad de skulle ha sponsor till. Hon svarar först på hans story, det står söker seriösa folk som vill samarbeta med mig och Olof. Hit me up i DM om du är real. Eh, vilket han själv inte direkt är. Men i alla fall, då svarar hon vilka samarbeten? Han säger Hur mycket cash har du? Hon svarar Har nog. Vad menar du? Och det här är en norsk person han pratar med så hon menar har nog. Han säger Vad är nog? Hon skriver 50k. Han skriver perfekt. Skicka över så får du hänga med till Medellin och träffa Olof, mig och Roberto. Och så skickar han sitt riktiga telefonnummer, för jag kollar upp om det verkligen var hans telefonnummer. Och det här telefonnumret leder till Levander, Karl. Han skriver fan vad trevligt att du löser. Löser vadå? 50 lax säger han. Vad ska de pengarna gå till? Han säger behöver Dega kamera killar. Du får hänga med till Medellin, träffa mig, Olof och Roberto. Det är brainer deal. Det är bara swisha, undrar vad den här killen har tagit för någonting. Men i alla fall hon svarar så här. varför ska jag betala för det? Eftersom att du är fucking top G, gumman. Really? Kamerakillen behöver väl inte 50 lax, lokalt säger. Han behöver mer. Han ska filma 10 dagar i Medellin. Kom igen nu gumman, svik inte mig. Hon säger, har inte Olof pengarna? Eller du? Han säger Klart han har, men han är ingen bankomat. Han har stora utgifter, så söker sponsorer. Har några redan. Men vänta lite nu, är det inte ni som alltid pratar om hur jävla mycket pengar ni har hela tiden? Är det inte Olof som går runt i orten och ska dela ut 500 lappar. som går in i affären och ska betala folks mat och så vidare för att han har så jävla mycket pengar och vill ge tillbaka? Och nu så sitter ni här och säger att ni ska åka till MediGym för att göra en dokumentär om Olof, en dokumentär som ni troligtvis kommer tjäna massa pengar på, om det nu ens kommer bli av. Och ni säger nu att ni eftersöker en till kameraman, ni behöver alltså fler anställda för att göra den här videon. Ni har en kameraman, ni behöver en till. Som kan följa med till Medellin, Colombia och filma dokumentärgrejer där och träffa Roberto Esco. Bara hit mig upp om du är intresserad. Betalning och gratis resa och boende ingår of course. Men du vill villig att komma och tigga swish av en brud som du inte känner. Och du frågar hur mycket hon har, hon säger att hon har 50 lax. Hon säger att that's it, det är vad jag har. Bra, swisha 50 lax säger du då. Så ni ska alltså ta alla pengar hon har för att Olof inte är en bankomat. Men han kan gå runt och dela ut pengar i orten för att han är så jävla rik. Han kan gå och köpa klockor för en halv miljon och så vidare. Ni står alltså legit i Spanien framför en jävla massa Ferraris men ni kommer inte in i bilarna obviously. Och det, ni säger att det är era bilar. Låt oss kolla på det. Okej, okej. Oj, oj, oj! Hur många Ferraris har vi här grabbar? Oj! En! en två, ej, lokal. Två, två! Blev du hookad? Tre! Blev du oj! Ey! Ey, bitchboy! Ey, bitchboy! Visa Ferrarin! Visa Ferrarin! Oj, oj! Jag har en till på vägen. Mannen, var är nyckeln? Var är nyckeln? Oj, oj, oj! är nyckeln <laughs> <laughs> Det ser ut som att det inte är våra, men det är, våra. det är våra. Nyckeln är på dass, alltså. stor. <laughs> kansla, kansla. Ja, Det gick ju jättebra att komma in i bilarna där, för det är verkligen era bilar. Vart är nyckeln? Stäng av, stäng av, var är nyckeln? Och försöker låtsas som att det var på skämt. Det var inte på skämt, du kom inte in i bilen. Sluta låtsas som att andras bilar är era bilar när ni sitter och tigger swish ifrån era följare. Snälla rara, det här är Emily Bumbi-varning för helvete. Skicka 50 lax om du vill följa med till Medellin och träffa Roberto. Skämtar du med mig? Och sen så sitter ni och eftersöker anställda killar, ni vill ha ni det är betalt och gratis resa. Vem ska stå för det? Ja, inte det Lokal och Olof som står för den kostnaden. Det ska någon annan följare göra. Och vad får hon då? för att betala 50 lax till dem. Ska hon få följa med till Colombia? Är det det som de säger att hon ska få göra? Hon ska betala 50 000 för att få följa med och träffa Olof och Lokal och Roberto i Colombia. Då ska vi se hur hon kommer komma dit sen då. För han skriver så här sen då. Dega Dega 50 50 så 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 Men om du inte vill så säg till. till Vem betalar min biljett till Medellin då. löser löser vi det. Dega 50 så löser vi det. det. Är inte det här någonting som Emily Bumbi skulle kunna säga? Ge, ge mig bara pengarna fort, vi, vi löser det sen, vi löser det sen. Ge mig, 50, ge mig bara 50 000 så, så vi löser det sen. Ska hon stå för sin egen biljett och så vidare nu också? Eller biljett och boende och allting plus 50 000 som ni kan ge till era kameramän så att de får en gratis resa, eller? Och så att de får sin lön för att någon random brud, en följare till er ska få följa med och träffa Roberto. Du vet att man kan åka dit och träffa Roberto utan eran hjälp om man vill. Det är inte så svårt, med tanke på att Nelk Boys gjorde ju det. Och det är fler människor som gör det, för det är en typ av attraktion. Han kan åka dit och betala en summa så får man träffa honom och så får man titta runt lite i huset och bla bla bla. För 50 papp, så hon, hon kommer ju spara pengar om hon gör den resan själv. Men hon ska betala 50 papp till er och sen ska ni lösa hur hon kommer dit. Vilket är väldigt, väldigt misstänksamt tycker jag. Det låter verkligen som att någon är skyldig någon pengar och behöver de pengarna nu typ helt sinnessjukt. Hon ser i alla fall så här. Hur vet jag att jag får följa med då? Är mycket pengar utan några garantier. Och här kommer nog garantierna för då säger han så här. Jag kan ringa dig med Olof nu. Jag är garantin. Killen som fejkar telefonsamtal när han ser att hans mobil har blivit stulen. Killen som fejkar pranks med sin flickvän. Killen som fejkar ett telefonsamtal där han försöker hänga ut Joakim Lundell. Killen som kan tänka sig att fejka telefonsamtal för att hänga ut Denise Melin. Det här är killen som är garantin. Vadå jag är garantin? Vad snackar de? I alla fall, sen säger han Kan träffa dig innan också så kan vi snacka. Vart bor du? Det här verkar inte vara något som han är speciellt intresserad av men han skriver i alla fall så här. Det är ingen som försöker hassla... Behöver bara lösa spons så jag kan peja kameragubben. Han behöver utrustning och grejer. Så hon ska stå för hans utrustning, hon ska betala för den. Som han ska äga sen då, antar jag. Vi kan lösa kontrakt ifall du är nojig. Hon skriver Men varför behöver ni pengar från andra? Har ni inte pengarna? Frågetecken. Och då försöker han ringa upp henne helt enkelt. Av grabbar som säger sig ha flera hundra miljoner i bitcoin eller vad fan det är folk som sitter och säger att de gör tjänar som statsministern, 170 000 i månaden och bla bla bla, ska nu göra en Emily Bumbi och sitta på sina sociala medier och tigga swish från sina följare för att ha råd att göra den här resan. Olof borde själv kunna casha för lokals biljett, lobbos biljett, alla kameragubbars biljett och ta med 10 följare till den här resan utan att blinka. Om det nu är så att han har så mycket pengar som han påstår att han har. Men du säger sen att han inte är en bankomat. Men han köper klockor för en halv miljon, delar ut pengar i orten och betalar folks mat. Det här är bland det sjukaste jag har hört i hela mitt liv helt ärligt. Om inte det här avslöjar vilken typ av grabbar det här är och hur icke-täta de är så vet jag inte vad som gör det. Och är Lobbo då? Tobias Fridell, som säger att han är så jävla tät och har råd med hur mycket märkeskläder han vill och han köper grejer till sin familj hela tiden påstår han. Åker private jet och vad fan som måste. Killen har ju för fan blivit dömd för att han snattat på Willis Skojar du med mig? Killen har snattat för 900 spänn på Willis Tobias Fridell har olovligen tagit varor till ett sammanlagt värde av 979 kronor som tillhörde Willis AB. Det hände den 13 mars 2022 i butiken Willis Tyresö. Tobias Fredell begick gärningen med uppsåt att stjäla. Alltså förstår ni vad det är för jävla pojkar vi har att göra med? Detta är miljonärerna på internet här nu. Som snattar för 900 spänn på Willis Och åker dit på det också. Han är inte ens duktig på att snatta för fan. Jag var bättre på snatten när jag var 11. Skojar du med mig? Utöver det så har jag också fått ta del av att Lokal ska jag ha lite domar också, för det är nämligen så att Lokal både 2021 och 2022 åkte dit för narkotikabrott. Killen har haft knark på sig och de knarkar inte. Absolut inte. Nej, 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 nej. Och i den domen så står det också att ja, han blev tagen av polisen. Han har ett kuvert med ecstasy och marijuana i och när polisen frågar honom vad han har fått det här ifrån så påstår han då att han hittar den på marken och skulle lämna in den till polisen. Om det nu var så att jag hittade den här på marken och skulle lämna in den till polisen, varför ligger ditt minneskort i kuvertet? Han svarar, för att jag inte skulle tappa bort den. då har du inga fickor eller? Karl begick gärningen med uppsåt. Ja, men det roliga kommer här. Påföljden ska till hänsyn med gärningens straffvärde bestämmas till 40 dagsböter. Utifrån vad som är känt om Lokal vanders ekonomiska förhållande ska dagsbeloppets storlek bestämmas till 50 kronor. 50 kronor i dagsböter i 40 dagar för det här brottet. Och vet du vad som är intressant? För den här personen som skickar det här till mig är ganska insatt och säger att 40 gånger 50 dagsböter är vad man får för ringar när man har noll i inkomst också. Vet flera i Stockholm som fått det när de varit på SOS eller aktivitetsersättning. Då ses man som nollad i inkomst och dagsböter är inkomstbaserade. Han har nog inte så gott ställt den där som slår på andra som är fattiga. Det är därför han behöver Olof. Hur gick det statsministern? Hur gick det där? Gick det bra? Hur var det där med, med inkomsten? 40 gånger 50 dagsböter? Snatta på Willis. Va? Det är väl Private Jet som gäller för lobbo? Eller? Man börjar bli lite, lite irriterad kan jag ju säga. På de här nissarna. Jag menar, o -O Olof K Gustafsson är inte mycket bättre än han. Helt ärligt. Alla de här är så fucking fake det bara kan bli. Det är så uppenbart att de inte har pengar, det är därför de sitter och tigger swish från sina följare. Vart går gränsen? Grejen är den att det verkar inte gå speciellt bra för de här grabbarna på YouTube längre. För kollar man deras senaste video på YouTube så är inte den så uppskattad som jag tror att de hoppades att den skulle bli. För att deras mål var att försöka förstöra Joakim Lundells YouTube-kanal och hans varumärke och hans namn. Men Jockes senaste videos går väldigt, väldigt bra. Och YouTube har gjort så att de tagit bort så man kan inte se dislikes längre. Eh, men om man laddar hem ett program till sin webbläsare så kan man nu se dislikes igen. Och går man in och kollar på lokal senaste video med Olof Kåde. där han ska expose en känd influencer och tjej 14 talar ut med en så har de alltså 2,7 2,7000 likes och 1,7 1,7000 dislikes. Det är helt sinnessjukt. Det är ingen som köper det ni säger. För då hade Jocke haft mer dislikes än vad ni har. Men sist jag kollade så hade Jocke typ såhär, 4-5 000 likes, 18 dislikes. Ni har 1,7 tusen dislikes på eran video. Ser det ut som att någon tror på det här ni säger? Nej, absolut inte. Så vi ska nu lyssna på det här samtalet som Krille delar med sig av där de har en röst för helt enkelt och jämföra de två med varandra. Och det här ska bli väldigt intressant. Och det är ganska klart och tydligt att den här flickan har en slags röstförvrängare. För tar man bort röstförvrängaren så hör man klart och tydligt nästan identiskt med Maria då som är lokals ex. Jag kan ju inte säga till 100% att det är hon, men det här är vad jag tror och det här är mina åsikter. Så att det är ganska intressant, men ni kommer få höra en snutt av det här just nu. Okay, okay. och det här var var när du 14-15 14, jag är 15 nu Okej okay. Ja, du är ju helt borta på en Ja, mm. jag mår jättedåligt över det här fortfarande Alltså såhär, ärligt talat, alla som träffat Maria, alla som känner Maria, alla som sett Maria på YouTube man hör att det är hon. Jag har inte bara hört henne i telefon, jag har inte bara hört henne på YouTube, jag har även träffat Maria i verkligheten flera gånger. Jag hör verkligen att det är hon, det är exakt hennes röst. Helt sinnessjukt. Och det här är alltså en kille som jobbar med att analysera röster och så vidare och han har då pitchat ner den här till normal nivå, man kan se när en röst är pitchad och när den inte är pitchad. Det finns program för sånt. Och då har de pitchat ner den här till normal nivå. Och det här är så den låter när det inte är pitchat. Fattar ni hur sjukt det här är? Låt oss nu lyssna på hur det var efter att de här grabbarna har pillat i det här och faktiskt pitchat upp rösten. Så kommer ni höra det jag börjar höra är att det låter väldigt robotaktigt. Det låter nästan lite autotuneaktigt. Vi, vi lyssnar. Och Det här var när du var 14, 15 eller vad, vad var det? 14. Jag är 15 nu. Det är ju helt alltså. Ja. Som ni ser, ni kan jag avgöra själva. Det är så fucking uppenbart nu. Och det här är så sjukt. Det här är så sjukt. Och jag hoppas ni alla åker dit på det. Det har varit väldigt tyst från de här grabbarna senaste tiden och jag förstår nu varför. De blev busted och nu vill de gå vidare och göra annat i hopp om att folk ska glömma det här. Men som jag sa i min förra video, låt dem inte glömma att ni finns. Gör er extremt hörda nu. Jag såg att de hade raderat över 1000 kommentarer på deras senaste video. Över 1000 kommentarer har de raderat när ni då försöker avslöja dem eller när ni, när ni kräver dem på bevis. Och det här är de som inte är two-faced, men de raderar kommentarer. Och tack vare att YouTube har valt att dölja likes och dislikes så kan man nu inte se att de har 1700 dislikes och den växer. Det är helt sinnessjukt. Och dessa grabbar springer runt och snattar på Willys. De får samma dagsböter som de som går på bidrag får. Så vad hände där Mr Statsminister? Och Olof K Gustafsson, om du nu har så jävla mycket pengar varför behöver ni tigga swish av era följare på Instagram för att kunna betala era kameramän? Har du inte råd att betala dem själv till din egen dokumentär? Jag gör mina egna dokumentärfilmer. Men jag står för kakan. Sen om jag då tjänar pengar på mitt content i efterhand, då investerar jag de pengarna igen sen. Men ni, ni ska ha flera olika kameramän och de behöver utrustning och så vidare, men ni kan inte stå för er själva. Utan det ska någon annan ung tjej ifrån Norge göra. Hon ska hosta upp 50 lakan. Skicka bara 50 000, vi löser resten sen. Löser vadå? Hon kommer ge er 50 papp och sen bam så försvinner ni eller? Det är det där som är tanken? För det är så Olof tjänar sina andra pengar. Genom att göra scams, genom att lura folk på pengar. Det är så han har tjänat sina andra miljoner och så vidare. Så att han har råd med alla dessa Ferraris som han inte kommer in i för att han inte har någon nyckel, för att det inte är hans. F förstår ni? Man börjar bli lite Lite smått irriterande. Det var allt för dagens video hörni och glöm inte, är det så att ni vill se till avsnitt av TikTok-tiggaren del 8 med Emily Bumbi så checka länken i beskrivningen. Gå in och bli medlem på min Void-kanal så får ni ta del av allt material som finns där så ses vi och hörs i nästa video. Ha det så bra. Peace!